Rubriken har ju, tror jag, är ungefär så här: att vara socialist i en högertid. I högerlandet, ja. Sverige. I högerlandet Sverige, för det här är ett högerland helt enkelt. Och jag är socialist. Jag nämner det där därför att jag tror att det numera har ett egenvärde att folk faktiskt, de som använder det ordet ibland, bör uttala det högt och tydligt. Därför att det har nästan blivit som en svordom faktiskt. Om man sitter på, går in på Rosenbad och säger jag socialist, då åker man nästan ut. Alltså. Det är faktiskt sant. Det är ganska viktigt. Och det där, jag är ju socialist från uppväxten helt enkelt. Jag växte upp i Vingåker. Det är någon här som har varit i Vingåker säkert. Det är inte så långt bort. Farsan var ju sjöman från början och sen så blev han fabriksarbetare och lastbilschaufför och sådana saker. Och morsan var sömmerska hela sitt liv när hon jobbade som hemmafru och sådär. Och det där har ju satt sig som... jag tror att det jag alltid hämtar min politiska övertygelse från, det är uppväxten helt enkelt. Jag tror att det kommer man inte ifrån. Inte för att jag menar att man behöver ha en arbetarklassuppväxt för att fatta saker och ting, men det underlättar, brukar jag säga. Jag tror faktiskt att det är så. Även om vi vet att Palme kallar sig demokratisk socialist, han kom från överklassen verkligen. Men gick med en arbetarrörelse och det betyder ganska mycket. Jag är född 1959, samma år som den kubanska revolutionen bröt ut faktiskt. Det brukar jag alltid tänka på som en viktig sak. Och då har jag ju märkt här efterhand nu senaste 10, det har ju mer och mer blivit som senaste 10-15 åren att alla sådana här systemkritiska ord har liksom försvunnit ut ur politiska debatten. Det gäller framförallt det med socialist. Det är sällan man hör någon säga. Löfven säger det aldrig praktiskt taget. Jag betraktar den mannen som ideologiskt stum. Idépolitiskt stum. Det är ett av de stora problemen faktiskt. Att jag har ju träffat honom flera gånger i så här pressgrejer och sånt där. Och brukar alltid säga att du skulle vinna på att försöka sjunga ut om någon sorts ideologisk grundhållning. Men han är helt enkelt oförmögen att göra det. Och det är en liten tragedi för inte minst socialdemokratin, men hela arbetarrörelsen, att han inte kan göra det. Jag tror att det är viktigt att faktiskt använda de där orden, socialist och så vidare. Får jag säga då, Göran, ja, att vi hade besök här av Löfven, Stefan. Ja. Och det var arbetarkommunen som hade bjudit in alla föreningsordföranden. Och vi skulle äta tillsammans. Ja. Ja. Det var samma dag som Anna Ekström också hade blivit skolminister, nice, utbildningsminister. Och då håller han en liten hälsning så här. Jag vet inte om det beror på att jag var i rummet eller inte. Men han slutade med att faktiskt säga: och jag är socialist. Mm, men han har aldrig sagt det i TV-rutan. Nej. Aldrig faktiskt. Det är helt otroligt. Mm. Och ni är så pass gamla här, många här, så ni minns säkert det här klassiska talet som Olof Palme höll 1982 i sluttampen på en valrörelse. Mm. När han reste sig upp och helt enkelt sa detta: jag är demokratisk socialist med stolthet och glädje. Och om man går in på YouTube så kan man faktiskt titta det där TV-framträdandet fortfarande. Och du har otroligt många tittare. Därför att jag tror att det finns en längtan hos folk efter ideologiska ställningstaganden. En förklaring till att SD har vuxit så mycket, tror jag, på senare år, det är detta att folk går omkring och tror, de går och hungrar efter ideologi, de hittar inte hos Socialdemokraterna, men de tycker sig hitta någon sorts ideologiska ståndpunkter hos de här Sverigedemokraterna. Det är faktiskt där de hittar ibland, och då är det nationalistiska tankegångar. Men jag ska, därför att min erfarenhet de senaste 10-15 åren, och det har förvärrats år för år tycker jag, det är detta att det har blivit allt svårare att föra fram de här, eller det hörs allt mindre ofta, de här systemkritiska perspektiven. Vi diskuterar så mycket klimatfrågan hela tiden. Ni vet, det pågår ett toppmöte här. Mm. Jag tror vem som helst fattar detta, att vi har idag en världskapitalism som inte är förenlig med en fungerande biosfär helt enkelt. Det är detta som är problemet. Världshandeln har ökat 500 gånger om sedan 50-talet. Mängder av transporter överallt, naturrikedomar exploateras och så vidare. Och det är klart att om man ska ha den här idén om evig obegränsad tillväxt, så kan vi inte fixa miljön. Man måste helt enkelt prata om kapitalism, om vilken mån man måste reglera den för att kunna komma åt miljö- och klimatproblemen. Och det vill inte Miljöpartiet prata om, och inte heller Socialdemokraterna i någon särskilt stor utsträckning. Men där ser man, alltså, när man inte har med de här, vad ska vi kalla det för, ideologiska, systemkritiska perspektiven, då förstår man inte vad som äger rum i samhället. Man möter idag människor som är 17-18 år som faktiskt aldrig har stött på så här idépolitiska diskussioner. Jag minns, jag tyckte det var så skakande, jag tror det var förra valet, och intervjuade de i någon tidning, någon så här ung tjej som
Jag frågade henne vad hon hade röstat på. Då sa hon, ja, först tänkte jag rösta på Feministiskt initiativ, men sen ändrade jag mig och valde KD. Jag menar, det säger någonting att man bara kan ta ett sånt hopp. Säger någonting om att man har trubbel med hur man ska definiera vänster och höger. Och det är väl egentligen det som är roten till mycket av problemen idag, att vänster-högerskalan har i den offentliga politiska debatten klappat ihop helt enkelt. Mycket beroende på att vi har nu ett januariavtal där det sitter högerpartier, eller centerpartister i alla fall, liberaler sida vid sida med Sverige, med socialdemokrater. Och då blir det svårare med vänster-högerskalan. Och idag, det har jag tyckt länge, så det skrev jag om i den här boken, Åsa och jag, som jag tror Åsa pratade om här nyligen på Politiska manifestet, att man kan idag definiera Sverige som ett högerland. Alltså. Och det här är ganska exceptionellt egentligen, därför att Sverige, så länge vi som sitter här i vår ålder och även de som är äldre och yngre och så vidare, har egentligen sedan 30-talet kunnat definiera Sverige som ett vänsterland i väldigt hög grad. Alltså ett progressivt land. Vi har varit först med allt ifrån förbud mot barnaga till olika fackliga saker som har varit i täten liksom i världsutvecklingen. Idag är det precis tvärtom. Alltså. I riksdagen så har vi egentligen en situation där det är 60% för höger och 40% för vänster. Det är 60-40. Liksom. Jag brukar säga att det är ett mirakel att vi ens har en socialdemokratisk regering som det ser ut i riksdagen. Och ute bland folk ser det inte heller så särskilt bra ut. Om man räknar upp alla så här saker som summa summarum gör Sverige till ett högerland, så blir man ju ganska häpen, alltså hur fort det har gått sen jag var tonåring i alla fall. Det är helt enkelt så att den ekonomiska eliten i det här landet är starkare än vad den någonsin har varit, faktiskt. Väldigt stark. Vinstmekanismen i offentlig, har trängt in i offentlig sektor på ett sätt som är helt sensationellt, faktiskt. Vi vet idag att Engelska skolan gör enorma vinster, vet, med privata friskolan. De delar ut aktieutdelningar till sina ägare och så vidare. Mycket vinster, höga vd-löner. Och alla de där pengarna är hämtade från våra skattepengar helt enkelt. Det är ju helt otroligt att det är på det sättet. Alltså, vi har idag en rad olika verkställande direktörer i välfärdsbranschen som har såna årslöner på 4, 5, 6 miljoner. Och det är våra skattepengar och vi accepterar det. Det är helt otroligt att inte varje dag diskuteras den saken faktiskt. Det är mycket märkligt. Sverige har den mest marknadifierade skolan i världen. Sverige är unik. Det finns inget annat land i världen som har gått så långt i detta att släppa fram vinstintresset i skolsystemet. Chile hade det ett tag, men de tog bort det för de tyckte inte det fungerade. Nu är Sverige helt i täten. Det finns inget annat land som liknar Sverige på den här punkten. Vi har också... Det är väl många som jobbar på byggen och sånt. Vi har den mest avreglerade arbetskraftsinvandringen i Europa i alla fall. Man vet. Det är möjligt att det är annorlunda i Sydamerika eller någonting. Men det är faktiskt ganska sensationellt att vi har en sån otroligt liberal lagstiftning för arbetskraftsinvandring i det här landet. Och det har inte varit särskilt mycket debatt om det. Det kanske har kommit lite nu på senare tid, men inte särskilt mycket. En annan sak som jag tycker är fascinerande att tänka på, att det är detta att Sverige har idag... faktiskt fler miljardärer per capita än något annat land i världen. Alltså det finns fler miljardärer här än vad det finns i USA om man räknar på befolkningen, så att säga. Vilket är ganska otroligt. Sen har vi själva samhällsdebatten. Jag jobbar ju på en tidning, Dalademokraten uppe i Dalarna. Det är en liten tidning. Ett tag var vi självägande fram till 2009-2010 ungefär. Sen köptes det upp av något som heter Mittmedia som ägde 40 tidningar. Och i våras så köpte 40 tidningar som ingick i det där imperiet upp av Bonniers. Bonniers, alltså nästan alla, väldigt mycket av de nyheter som ni når om filtreras via ett antal bolagsherrar i Bonniers faktiskt. Det är ett faktum. Jag var igår på, jag har gjort mina böcker på Bonniers också. Jag är helt indragen i det här. Alltså det går inte, det är för att det är bokförlaget som finns som man vill nå ut till folk helt enkelt. Igår var jag på en sån här julglögg i Bonniers. Man säger jättekonstig känsla av att där i korridoren så gick de omkring de här folk, människorna som äger den tidning som man jobbar på. Vad ska man göra? Alltså Sverige har blivit väldigt kapitalistiskt helt enkelt. Den här finns på Natur och kultur. Ja, precis. Jo, det gör det. De har mycket pengar därför att de har en stiftelse med någon donation från början. När jag frågar dem, hur mycket pengar har ni? Det vill de inte avslöja. För att kunna hålla ner honoraren till Åsa och mig antagligen. Men ja, det är en, alltså, situationen är ganska... När man jobbar som jag då, som
skribent och så kallad opinionsbildare så känner man ju hela tiden av den här totala övermakten som borgerliga opinionsbildare har. Inte minst där i Stockholmstrakten. Jag vet inte jag vad ni läser för tidningar, men de flesta här i, runt om i Stockholm har ju Dagens Nyheter eller Svenska kanske. Och så där. En del läser väl Expressen på eftermiddagen eller på nätet och så vidare. Och då är det ju så att 90% av de politiska analyser som når allmänheten här i Sverige kommer från borgerliga ledarsidor helt enkelt. Och det ger en helt annan bild av nästan all politik helt enkelt, om man dagligen matas med det där, jämfört med om det fanns någon sorts 50-50 situation där vänstern var lika framträdande. Det är helt enkelt ett odemokratiskt system. Timbro, ni vet den här tankesmedjan på högerkanten, de har ju sedan 70-talet alltså med pengar från näringslivet pumpat ut mängder av böcker, satsar på opinionsbildning. Det är stora siffror när det gäller miljardrullningen där som har gått till det där. Så att situationen är ju ganska desperat. Alltså, det är det jag skulle vilja säga, att läget nu, Sverige är mer av ett högerland än vad det har varit på 100 år. Alltså. Jag vet inte om folk riktigt har fattat hur det är. Folk tror fortfarande på något sätt i allmänhet att vi är föregångare när det gäller massa sociala saker. Vi är eftersläntrare nu nästan i det här landet. Vi har låtit hela politiken förskjutas åt höger utan att göra så mycket åt det egentligen. Och det är ett jätteproblem det där, att det är på det sättet. Och jag har försökt skriva om det ibland för att liksom bara ge någon historisk perspektiv. Alltså, man får alltså gå tillbaka till förra seklets början, de här årtiondena kring år 1900 ungefär, för att hitta Sverige som var lika högervridet. Om man tittar på hur det såg ut då, så var det ju en elit av kyrka, stat, ämbetsmän och ett antal storföretagare som faktiskt bestämde det mesta i början av 1900-talet. Det var också på den tiden som en massa svenskar drog iväg till USA, därför att det gick inte att arbeta, fanns inte jobb, inte utkomst, och många som var fackligt aktiva efter storstrejken 1909 var ju tvungna att dra helt enkelt, för de fick inga jobb och sådär. Och de här som drog iväg då till USA, de betraktades av de konservativa i det här landet som fosterlandsförrädare. Därför att de drog från Sverige, det är helt otroligt. Och det var väldigt många som drog iväg. Jag tror att 1902 till exempel så var det väl 30-40 000 svenskar som emigrerade. Många kom ju tillbaka också, därför att det var ju lika jobbigt där borta till slut visade sig. Men ett tag var ju Chicago var Sveriges näst största stad i flera decennier. I räknat i antal människor med svenskt ursprung, det är ganska otroligt. Och då var det ju så på den tiden, början av 90-talet, att den här eliten som fanns, överklassen, etablissemanget eller vad ni vill kalla det, de hade helt enkelt ingen koll på vad som, de förstod inte vad som hände i samhället helt enkelt. De fattade ingenting helt enkelt. Framförallt fattade de inte sin egen ideologiska kortsiktighet där. Alltså, kort sagt, Sverige var för 100 år sedan ett extremt högerland och nu är vi tillbaka egentligen i samma situation. Det är det jag vill säga här, och det tror jag är viktigt att ha det här perspektivet. Man behöver inte bli pessimist för att man är, utan det är snarare en iskall insikt om att vi faktiskt har drivits tillbaka, alla vi som är någorlunda progressiva, våra positioner har drivits tillbaka ganska mycket. Men då var det ju så, om man ska ta historielektionen där, alltså, det fanns ju ett enormt folkligt missnöje helt enkelt, som alla fattar att det fanns. Mängder av svältande, arbetslösa människor och så vidare. Och ur det där missnöjet så steg arbetarrörelsen fram som en progressiv befrielserörelse helt enkelt. Man kan beskriva arbetarrörelsen runt förra sekelskiftet som en väckelserörelse faktiskt. Det var lite likheter mellan väckelserörelsen och arbetarrörelsen. Och det skriver jag om i den där boken också. Det är min tes, jag har kört det väldigt mycket där med genom de sista åren här, att när socialdemokratin klev fram på den historiska arenan så var det faktiskt som en vänsterpopulistisk rörelse. Alltså en populistisk rörelse. Idag är ordet populism laddat enbart med negativa förtecken kan man säga. Men jag menar att det är fel egentligen, därför att populism kommer av ordet folk, att det finns folkligt stöd för någonting. Va? Och det som socialdemokratin och arbetarrörelsen 1890-talet runt år 1900 och ett antal decennier framåt, vad man gjorde var att man formulerade ett långtgående vänsterpopulistiskt program som ryckte med sig folk helt enkelt. När man läser de här gamla, jag vet inte, ni sitter väl inte på kvällarna och läser gamla partiprogram från 1890-talet direkt.
Men om ni någon gång skulle göra det så är det ganska... Man hoppar till faktiskt. Jag kan bara ta ett citat här. Så här skrev man, jag tror det är det första partiprogrammet. Socialdemokratin skiljer sig från andra politiska partier därigenom att den vill helt omdana det borgerliga samhällets ekonomiska organisation och genomföra arbetarklassens sociala frigörelse. Alltså man ville byta ut det ekonomiska systemet, byta ut en elit som satt och styrde över alltihop och ersätta det med en annan. Det är ett revolutionärt program helt enkelt. Sen, och det där, jag tror att det var så att det är fortfarande så att de sista människorna som röstar på Socialdemokraterna, nu är de nere i 26% kanske av opinionen. Det kunde ha varit ännu värre, men 26% i senaste mätningen. Skälet till att de fortfarande gör det kan man ju verkligen fråga sig vad det är. Alltså. Därför att det är svårt att hitta så mycket och bli entusiasmerad av det. Men jag tror att det fortfarande ligger kvar liksom som en enorm svallvåg från tiden för 100 år sedan när arbetarrörelsen och sossarna formulerade någon sån här långtgående vision liksom, som sa detta att hos oss så kan ni hitta ett löfte om ett annat samhälle, ett bättre samhälle, ett mer jämlikt samhälle, ett annat samhälle helt enkelt. Och det där betydde också att man höjde anspråken för allt som kunde göras. Man sa inte bara att nu ska vi förbättra den lilla saken här och där, utan nu ska vi faktiskt byta ut hela samhället. Och det där tror jag har levt kvar. Jag tror att det är inte bara för att jag är skribent och författare och så här, men jag tror att språk och ord och formuleringar har makt över hur vi tänker och hur vi känner till och med. Och det är fortfarande så, man kan ju grubbla på varför, men ni vet ju att så fort en sosse är inblandad i någon sorts fusk eller skandal med någonting så blir det ett väldigt liv, alltså. Man blir moraliskt upprörd. På ett helt annat sätt än om en moderat är inblandad i någon... Det är nästan som man räknar med att moderater ska fuska. Det ingår i jobbet liksom, att vara moderat på något sätt. Med bostad eller något, vad som helst. Men om en sosse gör det, då blir folk förbannade. Av det enkla skälet att vi fortfarande har den här idén om en arbetarrörelse, en socialdemokrati som vill någonting helt annat än vad borgarna vill, helt enkelt. Den lever kvar där, och det tror jag ytterst är liksom ett arv från den här vänsterpopulistiska eran helt enkelt. All retorik och alla löften som skapade förväntningar. Orden blir måttstockar helt enkelt. Sen blev det ju så, nu drar jag någon sorts kort historia här då. När arbetarrörelsen kom till makten så blev det mer pragmatiskt. Man insåg att man kan inte genomföra allt på en gång och så vidare. Men ändå så har det där löftet ekat vidare om att man vill ha ett annat samhälle. Och det där tycker jag är centralt, alltså, därför att om det är någonting som kännetecknar vår högertid så tycker jag att det är att vi inte längre, vi har slutat på den vänstra halvan så att säga, att ens försöka tänka oss ett annat samhälle, ett radikaliserat samhälle, till och med ordet radikalisering har ju blivit... Jag brukar säga, jag satt i någon tv-ruta nyligen och sa så här, ja, jag sa så här, någon som frågade hur jag blev politiskt medveten, då sa jag att jag blev radikaliserad i 15-årsåldern. Ja, det var ganska kul att säga det. Därför att det där ordet radikaliserad, det har blivit liktydigt, man har blivit en galen islamist eller någonting. Men för mig betyder ordet radikalisering att man faktiskt har en systemkritisk blick på hela samhället. Att man tänker sig att där finns makten, vi måste göra någonting åt denna makt. Och vi måste förändra samhället helt enkelt. Och även sen när sossarna blev mer, vad ska vi säga, pragmatiska, så lyckades man faktiskt med en bedrift under 1900-talet. Det var egentligen det som avgjorde att vi fick ett hyggligt välfärdssamhälle, och det var att man lyckades bygga en rörelse helt enkelt. Därför att det är så här enkelt i slutändan att det enda som kapitalägarna och borgerligheten är rädda för, det är det faktum att löntagarna är så många. De är rädda för att se detta att när löntagarna lyckas samla sig till organisationer som har makt. Det är det enda som kan påverka saker och ting. Vi kan sprida ut hur mycket idéer som helst vi vill om radikalisering av, eller nationalisering av företag eller något. Det spelar ingen roll. Om vi inte är många som visar oss gemensamt så har det ingen betydelse. Det är det enda som betyder någonting i långa loppet. Skälet till att... borgerligheten blev så spak under hela 1900-talet var helt enkelt detta att när borgarna tittade ut över det svenska samhället så såg de framför sig inte folk som intellektuella eller något sådär som höll på med idéer hit och dit. Det visste de att det inte betydde särskilt mycket. Men de såg en massa folkrörelser som var på benen helt enkelt. Det var detta som gjorde skillnaden. Ingenting annat. Jag brukar tänka det där att
det spelar inte så stor roll. Alltså, alla de idéer vi skulle behöva, de finns redan formulerade. Det är bara att gå till närmaste bibliotek och låna böckerna. Det finns där redan. Liksom. Utan det som fattas är den här, vad ska vi säga, organiserade kraften helt enkelt. Det är det enda som skrämmer borgerligheten, att vi är fler. Ingenting annat. Jag tror att det är helt avgörande faktiskt. Och man kan ta exemplet Palme, för jag var i mors eller i eftermiddag så här, och vi kan skicka runt den här boken. I eftermiddag så var jag och snackade om en fotobok som har kommit. Vi kan ju skicka runt den här. Det är Olof Palme som 1969 besöker någon byggarbetsplats någonstans. Eller olika ställen i Stockholm. Och det är någon valrörelse och det sitter flera hundra jobbare där och lyssnar till Palme när han snackar. Och sen sätter han sig ner med folk och det är en otrolig... Det är inga, på den tiden fanns inga säkerhetsvakter heller, inga Säpo-agenter och sådär i närheten. Och det är en otrolig bild av att ledningen för ett politiskt parti kan komma så nära vanligt folk helt enkelt. Ni kan ju titta i den här boken så här, köp den som julklapp. Den har faktiskt en viktig funktion där. Och då är det ju så med Palme... Det har kommit mycket böcker om Palme på de senaste 10 åren. Så här. Och jag har själv skrivit en bok om Palme faktiskt. Men jag retade mig ganska mycket på de böcker som kom om Palme. Därför att i de här böckerna så var det ofta borgerliga historieskrivare som ville liksom beskriva Palme som någon sorts isolerad geni där som svävade ovanför. En kosmopolitisk smart typ liksom som kunde tala franska, tyska, engelska och så vidare. Alltså en individualist helt enkelt. Och det som man missade hela tiden, det var det som var hemligheten med att Palme blev den världsledare han blev faktiskt. Man missade helt enkelt att Palme blev den han blev tack vare att han ingick i en stor rörelse helt enkelt. Det var det som gjorde det helt enkelt. Man kan säga att Palme hade en stor arbetarrörelse att spela på, liksom nästan som på en klaviatur. Men det var också så att den här rörelsen spelade på honom. Och det där tror jag... Egentligen är det viktigaste om man vill liksom hitta de här punkterna där vi kan ta oss ur den här högerburen vi har hamnat i. Då återvänder man ständigt till det här enkla att vi måste organisera oss. Vi måste vara aktiva, gå på småmöten. Det var liksom tusentals små möten runt om i Sverige i början av 90-talet, 20-talet, 30-talet, 40-talet. I hyresgäströrelsen, fackklubbar. Allt. Det var de grejerna som avgjorde att... makten för en kort tid flytta lite mer åt arbetets håll bort från kapitalet. Det var detta som var hemligheten. Och det är där som det idag ser ganska annorlunda ut. Alltså. Men det är bra att ha det i bakhuvudet om man vill bryta sig ut ur den här tiden helt enkelt. Utan sociala rörelser, folkrörelser så går det inte helt enkelt. Och det är också så att idag, jag menar, idag finns det en elit som är socialdemokratisk som uppför sig på ett väldigt konstigt sätt ofta. Vi har sett här på senare år hur ett flertal sådana socialdemokratiska uppsatta politiker utan att rådna på minsta sätt har tagit klivet från det där partiet över till näringslivet. Per Nuder hade inga problem att gå in i Wallenbergs riskkapitalbolag, där vad det nu heter. Sen fick han sparken för något, det var någon skandal där någonstans. Det finns en rad sådana exempel på folk som har gått rakt från Rosenbad i princip in, alltså under socialdemokratiska regeringar. Man lämnar det så har de gått rakt in i näringslivet och där arbetat för till exempel skolföretag och sådana saker. Det är en helt otrolig, det är en elit som finns där. Och tyvärr har det blivit så att stora delar av den här socialdemokratiska eliten är liksom, det är inte så stor skillnad på den och den elit som finns i den ekonomiska sfären. Och det där är en livsfarlig utveckling som jag inte vet vad man ska göra åt egentligen. Men det är... Ja, det finns ett etablissemang helt enkelt, en elit som idag styr oss rakt in i det här högersamhället. Men då kan man säga, kan man fråga sig, vad är det som är giltigt fortfarande från den här tiden när det byggdes upp ett mer jämlikt samhälle? Om man tittar på idéerna som behövs, förutom det här med organisationen som är det viktigaste, så är det ju så att den viktigaste idén att slåss för det är ju fortfarande social jämlikhet. Jämlikhet gör samhället bättre helt enkelt. Vad är jämlikhet egentligen? Jo, social jämlikhet är egentligen ett sätt att fördela frihet till enskilda människor. Om man fördelar pengarna, resurserna i samhället bättre så ger man mer frihet till varje enskild individ. Alltså, att göra det som man vill göra och inte vara beroende av en massa andra makter hela tiden. Det är liksom en helt avgörande sak. Jag tycker att en av de tankefigurer som det borde hela tiden diskuteras mer om, det är det här med ekonomisk demokrati.
Alltså den moraliska utgångspunkten måste ju alltid vara detta att alla samhällets rikedomar är skapade av det samlade arbetet. Alla löntagare som har slitit ihop saker och ting, det är därför de rikedomarna kommer. Och därför är det moraliskt helt riktigt att fördela de där resurserna också. Det är inte så att företag, bara för att de har en ägare av privat natur, har större makt, moralisk makt, över samhällets rikedomar. Vi har alla som har bidragit i samhället till att arbeta ihop de här rikedomarna har en moralisk rätt till de här rikedomarna. Jag tror att det är helt avgörande. Dessutom är det så att just det här med klimatfrågan som jag håller på ganska mycket med, där kan man ju där märker jag ju att det fattas ju ofta det här perspektivet med social jämlikhet. När jag hör Per Bolund, eller några av de här ledande miljöpartisterna, de är säkert bra på många sätt, men det verkar som Per Bolund tror att man kan ta liksom elsparkcykeln från Dala Floda till Ludvika för att handla. Eller, jag känns att det är totalt orealistiska föreställningar. Om man ska åka till sjukhuset från Björbo i Dalarna till sjukhuset i Falun, så är det ändå 7 mil. Ingen bra idé att göra det på elcykel, tror jag. Men antagligen får man åka ambulans då också. Ja, det får man ju hoppas, men ofta är det inte så. Utan det är jättestora... Då har vi har det problemet hela tiden. Ska man få den gröna omställningen att funka, så måste man kombinera den med social jämlikhet helt enkelt. Jag ser det väldigt tydligt nu, tycker jag, på landsbygden och glesbygden, att folk är förbannade på... Ja, Miljöpartiet och även på Socialdemokraterna på grund av att man har en situation där man måste ta bilen för en massa saker. Och det är för dyrt att köpa en elbil fortfarande. Och vad gör man då liksom? Då blir man förbannad på de som höjer bensinskatter. Man måste alltså hela tiden ha den här sociala jämlikheten som utgångspunkt för att kunna bedriva politik som funkar. Alltså. Sen är det en annan sak som jag tycker är fortfarande helt giltig liksom, i det som skedde under 90-talet. Och det är den här idén om reformism. Alltså, nu vet jag inte, är det någon här som är medlem i reformisterna till och med kanske? Aha. Ja, det är några stycken. För det är en väldigt bra liten organisation, eller liten. Den har faktiskt vuxit där. Men själva grund... Alltså, nu tänker jag inte på reformisterna, den här klubben som finns, utan på själva idén där. Att det som var en stor sak som arbetarrörelsen kom på under loppet av 90-talet, det var detta att vi kommer aldrig att hitta en enda åtgärd som kommer att åtgärda orättvisorna på en enda natt, så att säga. Utan vi måste hela tiden ha en massa små saker som vi gör hela tiden, oavbrutet. Alltså det är ungefär som att man tror att, medan revolutionärerna liksom tror i princip att man kan städa jävligt ordentligt en gång, sen är det klart. Och det fattar ju alla att man måste städa ungefär varannan... Ja, månader i alla fall. Jag tycker det är väldigt tråkigt att städa sig, men i alla fall. Och jag brukar alltid skriva på Twitter när jag städar hemma så här: idag städar jag. Jag rutstrejkar. För det är ju faktiskt vad man gör. Men social jämlikhet, eller reformismen där, den här grundhållningen som säger detta att vi måste hela tiden vara beredda att göra många saker samtidigt. Det tror jag var ett stort framsteg från den här ganska enkla revolutionära hållningen som fanns under lång tid. Ja, det finns mycket att säga där. Och där spelar det in också det här med, som har intresserat mig och många andra sista tiden, den här frågan om nationalstaten och migration och sådana frågor. För det här är ganska heta ämnen alltså, när man är ute och snackar med folk uppe i Dalarna, där i Dala Floda. Jag tror att praktiskt hälften av grannarna röstar väl på Sverigedemokrater, så man får ju kämpa sig fram på bygatan där. Hårt. Alltså. Men där har vi en diskussion som är ganska viktig. Alltså, därför att jag tror ju att det är så att nationalstater kommer att finnas säkert närmaste 200 åren. Någon gång i framtiden försvinner de och det blir någon sorts global regering eller någonting, kan man ju tänka sig. Men under överskådlig tid så kommer det vara så att de viktiga besluten som gäller välfärd, rättvisa och så vidare kommer att ske inom ramarna för en nationalstat helt enkelt. Och därför är det också viktigt, vilket vänstern inte har klarat av, att ha en idé om vad den här nationalstaten ska vara för någonting. Jag tycker att det är helt befängt att om jag skriver ut i en artikel att jag tycker att tullen ska förstärkas i det här landet för att hindra stöldligor, då kan jag få mejl om att jag är rasist. Alltså det är ju helt befängt. Jag är ju väldigt stolt över att Sverige tog emot väldigt många flyktingar under en lång period där. 2014 var det väl uppe i 150 000 tag. Och det måste man ju vara stolt över, så är det naturligtvis. Men jag var också
väldigt mycket för den här åtstramningen av migrationen som ägde rum runt 2015. Och jag tror att ett land som Sverige måste hålla fast vid en mer åtstramad migrationspolitik under överskådlig tid för att kunna lösa alla de problem som vi har just nu med dålig integration och så vidare och segregation. Det betyder inte att man tycker det är roligt att behöva göra på det sättet. I en värld där allt är möjligt så skulle jag önska mig att Sverige kunde ta emot 200 000 om året. Det skulle jag önska mig. Men jag tror inte att det är möjligt. Därför jag tror att det snabbt skulle leda till att högerpopulistiska partier skulle ha 50-60% av rösterna och förvandla Sverige ännu mer till ett högerland. Alltså. Och det där är en så typisk reformistisk tankegång, alltså att man får väga sina djupaste målsättningar mot varandra. Jag är för så mycket solidarisk flyktingpolitik som det bara är möjligt, men jag tror att det finns gränser. Jag tror helt enkelt att det där handlar om att hur man ser på nationalstaten. Ett tag fick vi en situation nästan där många på vänsterkanten hade samma syn på nationella gränser som nyliberalerna har. Alltså det blir nästan identiska ståndpunkter mellan de nyliberaler som tyckte att man helt skulle riva alla gränser och släppa allt fritt, avreglera allting, och en viss typ av vänster som också tyckte ungefär det här. Och då har man fått ett problem alltså. Och det problemet ser vi nu effekterna av. Det är att Sverigedemokraterna ligger på vad det nu är, 25%, 22% av rösterna. Och det där är en del av det här svåra om man är reformist. Alltså. Att man måste väga vissa tunga önskemål som man har mot varandra och hitta en kombination där som funkar. Det går inte att gå någon enkel väg där helt enkelt. Och jag tror att det är så att socialdemokratin länge har slarvat med de här frågorna. Och det gäller även Vänsterpartiet faktiskt. Och därför har vi fått en situation där egentligen de som riskerar att drabbas av just de dåliga konsekvenserna av en väldigt hög migration, alltså svenska arbetarklass, risker för att lönerna pressas ner och sådana saker och det blir tryck på välfärden. De har i stora skador lämnat Socialdemokraterna och även Vänsterpartiet tror jag faktiskt. Idag är Vänsterpartiet ganska mycket av ett medelklassparti, lite grann av ett akademikerparti faktiskt. Och det här är väl en av de tragiska sakerna som ägt rum. På grund av att vänstern och socialdemokratin och hela arbetarrörelsen har slarvat med den här frågan om vad nationalstaten är, så har vi lämnat över initiativet till högerpopulisterna. Jag tror att det är ett stort misstag att det har varit på det sättet. Nu kan man säga så här, det går inte att komma farande och säga att det viktiga nu för sossarna eller någonting så här, det är att vara hårdare i migrationspolitiken. Jag tycker man ska ha den här restriktiva grejen. Men det får aldrig heller bli den viktigaste uppgiften för en arbetarrörelse eller en socialdemokrati. Därför att vad en sossarna eller arbetarrörelsen skulle föreslå av hårdare tag så kommer högern alltid att bjuda över där. Va? Det är ungefär som med försvarspolitik. Va? Det spelar ingen roll vad Hultqvist säger. Även om man säger att vi ska satsa 200 miljarder på försvaret nästa år så kommer borgarna att säga att vi ska satsa 300 miljarder. Och om vi säger att vi ska ha en, om det viktigaste för vänster blir att slåss för en någorlunda restriktiv flyktingpolitik, så kommer, om vi bara har den frågan, så kommer högern att säga att vi måste ha ännu hårdare. Så det viktigaste för sossarna och för vänstern överlag är fortfarande detta att slåss för fördelningspolitik till varje pris. Alltså. En offensiv ekonomisk politik helt enkelt. Det är det som är det helt avgörande. Jag nämner det här därför att det här är ganska svåra frågor. Jag vet att många diskuterar säkert det här med frågan om migration kontra hur man ska se på nationalstaten och så vidare. Men jag tycker att det är en viktig fråga om man ska kunna förstå hur vi ska kunna ta oss vidare i det här, ut ur det här högersamhället helt enkelt. Men jag ska inte bli långrandig. Jag ska bara säga de saker som jag tror behövs framöver helt enkelt. Ja, det första är ju det här med att man måste alltid tänka att det viktigaste är att få folk att aktivera sig, organisera sig. Det finns inget, sörj inte, organisera. Det är Joe Hills gamla slagord där. Och det gäller i alla tider för alla vänstertyper, för alla arbetarrörelsetyper, för alla fackliga aktiva och så vidare. Sörj inte, organisera. Det är liksom det viktigaste. Men sen är det här andra att socialdemokratin, eller vi kan säga vänsterpartiet, alltså hela den breda vänstern, måste återigen skaffa sig drag av vänsterpopulism i sin politik. Man måste helt enkelt säga detta att vi nöjer oss inte bara med småsaker. Vi vill ha ett annat ekonomiskt system.
Vi tror på det här med ekonomisk demokrati, vi tror på det här med löntagarägda företag, vi tror på en offentlig sektor som är helt rensopad från vinstintressen. Vi måste säga detta liksom, hela tiden, det finns ingen väg förbi detta. Man måste lova någonting som går utöver det borgerliga samhällets förväntningar helt enkelt. Annars så tror jag inte att varken socialdemokratin eller Vänsterpartiet har något existensberättigande i långa loppet. Och sen är det här jag nämnde med reformismen, att man får väga saker och ting mot varandra. Det tror jag är helt avgörande. Och sen är det liksom en sista grej som jag alltid tyckte var viktigt. Jag skrev ner här bara en anteckning. Och det gäller socialdemokratin, men det gäller också Vänsterpartiet. Socialdemokratin måste vara både folklig och intellektuell. Jag har till och med försökt upprätta ett folklighetsindex för hur folkliga de olika partierna är. Och det där är ju ganska intressant, för att det är verkligen ett problem alltså, när man tittar ut över de som sitter i regeringen idag av socialdemokratiskt snitt då, så är det fackliga typer, så är de oftare hämtade från TCO-sidan än från LO-sidan till exempel. Och det är ett problem i sig. Och Löfven säger ju aldrig någonting om sin långa, långa tid som ordförande för ett LO-förbund. Det tycker jag sällan han pratar om. Hultqvist är ju en folklig typ. Han har ju dalmålet till sin fördel där. Får man lov att säga. Det går alltid hem faktiskt. Jag har själv inte lyckats lära mig detta svåra främmande språk. Men det är någonting där med folkligheten som brister liksom. Jag tror att väldigt många, särskilt utanför Stockholms innerstad sådär, allt mer upplever socialdemokratin som ett parti för medelklass och övre medelklass. Jag tror att det bokstavligt talat är på det sättet. Och det måste man ju ändra på. I morse, när jag var ute med den där boken, eller vi stod på ABF i morse, då dök ju faktiskt, vad heter hon, Lena Bås, vad heter hon, Båstad. Båstad, inte Bastard utan Båstad. Ja, det är svårt med det namnet här. Hon dök ju upp där för att hon skulle säga att jag tänkte, nu kommer den verkligen så här politruckiga idag. Men jag blev lite överraskad, för att hon blev väl påverkad av de där bilderna tror jag i boken där. För då stod plötsligt när Lena Båstad och började prata om sin farsa som var snickare och sin farfar som var statare. Alltså hon drog upp alla de där grejerna och jag kände, herregud, varför kan du inte säga det där så att alla hör det liksom? Alltså det är helt otroligt. Det har en betydelse när de plötsligt berättar liksom om statar, bakgrund, farfar. Och det är så för 90% av svenska folket att det är inte långt tillbaka som det var, vi alla hade anfäder som var bönder, arbetare eller tiggare eller vad som helst. Och det där har ju, alltså jag såg till när, säg det där i någon video i alla fall på er hemsida, vad som helst. Men då backar hon ut i rummet och vill inte säga så mycket mer. Men det där är ett jätte, det tror jag är en viktig sak alltså att... Vi har fått en situation, en medialiserad samhällsordning där allt det där som är arbetarklasserfarenheter liksom sållas ut hela tiden. Medan de här medelklass- och övre medelklasserfarenheterna sållas in istället. Det var ju någon som skrev i någon så här medierapport om hur det ser ut på mediefronten att, jag kanske tog i det, men den sista tv-serie som verkligen innehöll vanligt folk på bred front, arbetarklass, det var rederiet. Mm. När man tänker på det så ligger det något i det. Alltså. Alla typer som gick omkring där. Det var ju både överklass, och, men de flesta var ju vanliga anställda på de där. Jag kom inte ens, jag såg ju massor av avsnitt halvliggande i en soffa någonstans. Och så där. Men det säger någonting om, jag tror att vi måste försöka, vi som är vänster, vi som är socialdemokrater eller vänsterpartister eller fria partiklar på vänsterkanten eller något sånt där, och till och med en och annan socialliberal, måste liksom prata mycket mer om de ideologiska föreställningar som gör att vi kan se det klassamhälle vi har, och könssamhälle också för den delen. Vi måste prata mycket mer och använda de där orden som socialism och ekonomisk demokrati och allt det där. Det har betydelse, för då börjar vi se saker och ting på ett annat sätt. Och kanske kan få över en och annan till den vänstra sidan istället för att de lägger rösten på Sverigedemokraterna. Och det ska vi diskutera. Ja, precis. Tack för mig.